10 000 kronorsfrågan i Kul på jul. Trostagård står det på skylten. Vart tror ni att jag är på väg då? En ledtråd är att det är torsdag idag. Fundera på den nu. Solen skiner, 18,5 grad. Vad gör man då? Jo, då lägger man sina surt intjänade pengar på en glassbåt. För det är nog minst ett år sedan. Gud vad gott det ska bli. Sen är det dags för en liten bilträff. Vad ska vi se, då börjar vi närma oss. Och det ser ut att ha jättemycket folk. Och ändå inte klockan 5. Så folk måste alltså vallfärda hit och åka tidigare från jobbet för att hinna. Det är fascinerande. Och mitt ute på landsbygden ligger det. Det var inte lika mycket som jag trodde. Men folk är det, helt klart. Kanske man får en bra parkering annars sidan. Vi hoppas för det. Thank you.
allt var helt okej. Okay. På din tempmätaren. Jag har bara varit ute och cruisa och helt plötsligt sticker tempen. Så nu drog jag på full värme och full fläkt. Så får vi se om nivån är låg eller om det är fläkten som inte funkar. Det här var väldigt störande. Ja, varmt är det. Nu är den stora frågan om jag ska låta bilen vara igång så jag har fläkten som suger i värmen. Eller om jag ska stänga av för att se hur det ser ut. Jag tror jag börjar med att öppna huven för att se. Märkligt, det har ju funkat mer än 20 mil. Så bara helt plötsligt börjar strula från ingenting. Tydligt på att fläkten kanske bara funkar ibland. Jag måste stänga av. Ja, kylarvätska finns i alla fall. Det är en sak som är säker. Värme har vi där. Jag kommer inte åt den här nedre kylarslangen, men den ska inte vara något problem. Här har vi värme, där har vi värme, där har vi värme. Och fläkten står still. Då kan vi konstatera att det är fläkten som till och från inte lirar då. Nu ska vi se hur det är med tempen. Ja, den börjar ligga högt. Jag hinner nog rucka lite på de här sladdarna för att se om det hoppar igång då. Det här är ju styrdonet som styr PWM-fläkten. Det här verkar inte vara något glapp. Det drar lite. Nej, då får den stå och svalna. Men nu är kylsystemet tätt i alla fall. Jaha, så har vi ett intermittent problem som det heter med kylfläkten. Jag har nog ingenting med mig så jag kan mäta. Det vi vet är att vi har batteripluss hit. Där är osäker på och det här är styrningen. Uppenbarligen så är det till och från funktion på den där. Lite märkligt man säga. Det hade varit kul att veta att vi har batteripluss där. Sen är frågan om vi ska ha där. Jag vet inte om det är jord. Det kan hända att det där är jord och att det där är batteripluss och det här är styrningen. Det är svårt att veta utan att sätta sig in i elschemat hur det ser ut. Men ja, kylsystemet håller tätt. Då kan vi konstatera varför det kokar sist. Det var för att fläkten inte gick. Och så sitter det såklart ett tändgivare till det där. Antingen är det samma som är till motorstyrdonet och till instrumentet eller också en helt egen. Det är nästa sak att reda på. Är det helt egen så kan det vara den givaren som funkar ibland, ibland inte. Men jag tror att den där kostar 27 000 plus moms på Mersa. Men ja, spännande är det. Skit då, tur man inte satt i bilkön inne i city. Jaja. Inte mycket att göra. Och då är det ännu konstigare. Jag stängde bara av den och funderade på vad jag skulle göra. Så ser jag att tempen är på väg ner. Och då går jag fram. Nu går det fläkt. Sitta kvar ett par minuter och se om det funkar. Jag stänger huven så länge. Ja, nu har jag åkt, vad kan det vara, 6-7 kilometer och tempen ligger hur bra som helst och fläkten funkar hur bra som helst. Intermittenta fel, alltså fel som uppstår ibland och ibland inte, det är hemskt att felsöka för man har ingenting egentligen att gå på. Det jag vet nu är i alla fall att fläkten gick inte. Det kan vara spänningsförsörjning till den, det kan vara signalfel. Det som gäller nu, det tar reda på om instrumentets tempgivare är samma som i slutändan startar fläkten. För i så fall vet vi att givaren är hel. Och då är det fläktmodulen, PWM-modulen, som i så fall bråkar. Teoretiskt sett skulle det kunna vara själva fläktmotorn också. Att kolen så att säga har kontakt ibland, ibland inte. Men det känns inte troligt. Men ja,
Frågetecknet blir bara större och större. Men nu har jag ett tätt kylsystem så då slapp jag spruta glykol över hela vägbanan. Tyvärr, bara gå tillbaka till ritbordet och ta reda på vad felet är. Det är inte ens varmt ute, det är 18 grader. Och jag låg i 70-80 väg i 20 minuter. Och så ett och tre när jag kommer in i bebyggelse så ser jag bara tempen. Scheisse! Så skönt att det inte kokar i alla fall. Men som sagt, vad är felet? Hur mäter man upp en PWM-modul?